Ja, Jörgen, det blir seger i kvällens match men förlust i kvartsfinalserien här mot Genève. Hur är dina känslor så här direkt efter matchen? Ja, men det känns ju som en förlust. Det är en förlust. Det är tråkigt. Vi gav för stort handikapp nere i Genève senast och tycker vi gör en ganska bra insats. Låt vara att de spelar mycket försvarsspel och gör det väldigt bra, men tycker vi trycker på och tycker att vi försöker. Ja, vi får en push på slutet, men ja, vi räcker inte till. Nej, vad är det som gör att ni inte räcker till totalt? Det var ju en uppförsbacke för den här matchen som du var inne på. Ja, men vi ligger under med 3 när vi inleder matchen och vi pratar lite om tålamod. Vi vet att om de gör 1 eller 2 mål så är det ju väldigt, väldigt mycket tuffare. Och det tycker jag vi håller länge. I sista måste vi gå för det. Kontra in 2 och då tar ju liksom energin slut. Jag tycker fram till dess så det är vår period. Vi får inte in, eller vår match, vi får inte in några puckar. Skapa tillräckligt med läge för att göra mål, men får inte in den. Och jag tycker vi sliter hårt, vi får mycket boxplay mot oss. Vi gör det jättebra, men får inte så mycket gratis tycker jag. Hur skulle du summera den här säsongens CHL-äventyr? Ja, bra. Högt upp i serien. Vi har en fin match. Vi möter ett fantastiskt bra hockeylag idag. Det är ingen snack om det. Mycket skickliga spelare. Vi förlorar och gör det med fjärden högt, eller vad säger man? Fjärden i hatten, det har vi inte. Nej, vi förlorar i alla fall och vi gör match av det i alla fall. To the semifinal advancement. Thank you very much. So, how's your reflection on tonight's game? Well, we had a good start and we'll say for the first 40 minutes we controlled pretty good the game and we were in control, but after, I will get to say, the last 20 minutes Växjö put a lot of pressure and they played better than us, so at the end we hang in there and we did the small plays that made the difference at the end. And you got a really nice start last Tuesday back in Geneva. That made the difference, taking that 3-goal lead up here. We knew we needed to take the lead because we know it's a tough building to play in, and that made the difference. You will be facing Lukorauma in the semifinals, the Finnish teams. What do you think about your chances? Well, it's 50-50 to start. It's going to be 2 good teams playing against each other for a spot in the final, so it's going to be exciting and fun.